Då ska vi se här då. Lös Då tittar vi nämnarna. 3 och 4 och ingenting här. Så minsta gemensam nämnare. Det blir 12 här. Så jag multiplicerar alla termer med 12. Så 12 parentes x plus 1 genom 3. Minus 12 gånger x genom 4. Lika med 12 gånger 3. Och så sen förenklar jag. 12 delat med 3. Det går 4 gånger. 12 delat med 4. Det går 3 gånger. Och 12 gånger 3. Det är 36. Så jag får här då 4 parentes x plus 1. Minus 3 gånger x. Och så sen lika med 36 där. Så multiplicerar in fyran i parentesen. Så får jag 4x plus 4 minus 3x lika med 36. 4x minus 3x det blir 1x plus 4. 36 jag tar minus 4 minus 4. De två tar ut varandra och jag får att x är lika med 32.